Det kan man öppna. Va? Släppa den. Jag tror att jag fick den för den har du sett. Nej! Jag kan få mina. Jag har redan fått någon sån nattmössa. Denna som är min nattmössa. Vilken nattmössa? Vet du vem som är den? Du. Den har jag redan. Mm. Det är min. Han sa ju det. Kan man... Nu har vi två tvillingar. Yes, han verkar leka väldigt fint. Jo. Vem? Vem är? Nu sitter man på skorna. Men min är flott, egentligen. Men vilken docka fick du? Vad ska jag? Det är den coolaste. Jag fick den snabbaste. Nej, det där är en superhjälte. Detta var jobbigt. Detta var jobbigt. Ska vi gå till vårt hus? Ja, där! Mm.